Maker Me's. Hej allihopa och välkomna till Tekniska museet. Sofie heter jag, jag är pedagog här och jag jobbar mest i MakerLab där vi befinner oss just nu. Och jag tänkte visa lite vad man kan göra med gammal cykelslang. Jag tycker att det här är så himla bra material. Det är väldigt så här elastiskt, som gummi ju förstås. Men sen är det också sekt och ganska följsamt om man vill klippa i det. Det är inte alls svårt. Man kan bara göra sådär. Tjup, så gick den av. Man kan klippa former som någon slags rundel. Man kan använda en håltång för att till exempel göra hål i. Så man kan hänga och göra ett smycke. Har man insidan av en gammal kaviartub till exempel kan man hitta sådär guldig metall. Det är fint att sätta ihop med det här. Jag hade faktiskt inte det just nu så jag har tagit lite guldtråd här och färggranna starka trådar. Och sen hittade jag i våran skrot, för hela det här avsnittet handlar om hur man kan använda sig av det man har omkring sig. Använda sig av skrot och göra något på en makers vis. Jag hittade ett tangentbord som har blivit kastat. Ni ser det saknas några tangenter här. Och det tänkte jag faktiskt att jag skulle använda mig av. Såna här tangenter de sitter inte särskilt bra fast. Enklast är bara att ta en sax eller en mejsel eller något och så pass. Sprätter man till så åker de av. Tjong! Jag tänkte att jag skulle kunna göra ett armband till exempel som det står Tekniska museet på. Så jag väljer ut T, puff, och M. Och då kan man ju klippa till en bit. Och för att veta hur långt arm... Jag tänkte att jag kunde göra ett armband. Jag har redan börjat göra ett här faktiskt med ett kub på bara. Och sen har jag, så det kan jag visa sen hur man ser till. Men först pratar vi om hur man kan klippa rätt längd. Det enklaste är faktiskt bara att ta och hålla runt så här och fundera på. Ska det gå omlott eller ska jag ha någon knappanordning som jag har på den här? Där jag sätter en bit ifrån. Så det får man klura lite på. Och cykelslang, det är ett väldigt tillgängligt material. De flesta av oss behöver byta sin slang då och då på sin cykel. Alternativt kan man ju gå till en cykelhandlare och fråga, hej, har du några gamla slangar? För de slängs oftast bara, så det är jättebra faktiskt. Jag säger att jag vill ha det här omlott, tänker jag, så jag tar och klipper av där. Det här är inte så kinkigt. Och sen behöver man ju då, för man ska sy fast någonting. De här tangenterna, det kan man ju, den som är lite lat, den kan ju limma. Men jag tycker att det är jättepraktiskt. Det blir väldigt snyggt nämligen om man syr, eller hur? Kolla här, svartaste. Cykelslang och sen rosa tråd på det. Skulle inte det vara snyggt? Jag tänkte så. Och då behöver man ju först ta en bit tråd förstås. Klipper av en bit. Man behöver en nål. Det finns ju sådana nålkuvert. Sen kan det vara bra att ha en sån här liten påträdare. Så stoppar man den bara genom nålsögat. Så hittar jag inte sådana nålsögat. Där. Stoppar man genom nålsögat och sen så drar man in tråden och då kan man dra igenom en ganska tjock tråd. Eller varför inte ta ett garn eller någonting annat. Eller ett snöre. Någonting som man tycker ser fint ut helt enkelt. Gamla knappar är ju också jättefint att sy på sånt här. Eller varför inte en bit sån här. Det kan ju vara tjusigt. Spets till exempel. Klipper av en bit där. Det är också ganska fint att lägga på. Då får man en lite mer skir style. Det kan vara snyggt både att lägga under och lägga ovanpå. För att mjuka upp intrycket lite. Det här beror ju helt på vem man är och vilken smak man har. Så ni ska naturligtvis följa ert hjärta när ni jobbar. Nu när man klippt till sig en bit så behöver man ju som sagt sätta fast de här bitarna på något sätt. För om ni tittar på baksidan av en sån här så har de en liten grej som sticker ner. Så ett sätt kan vara som jag gjorde här, klippa ett hål. Och sen sätta, bara trycka igenom den. Och sen har jag faktiskt satt en stråd runt, knutit fast och sytt fast på utsidan. Så den här kommer inte försvinna någonstans för den sitter hårt där. Och sen så har jag tänkt med en öppning här som man kan klämma på. Där man ska sy fast. Så. Och så blir den som en knapp då. Jag kanske ska visa hur man syr. Ni kommer se här när jag sätter fart och syr lite. Det var väl allt för idag. Maker Me's.